Hej och välkomna till Researchers Desk. Idag har vi med oss Martin Hedberg som är faktiskt en av personerna som grundade Researchers Desk. Martin är meteorolog och han har enormt lång erfarenhet av att kommunicera för alla möjliga publiker om klimatkrisen. Martin kommer att utbilda oss idag i hur vi själv kan kommunicera om klimatet med bildspel. Just under denna föreläsning får jag faktiskt ha min kamera, min video på, och jag kommer att kunna få avbryta Martin vid olika tillfällen. Och det kommer jag passa på att göra med stort glädje. Men jag tänker nu i alla fall för några minuter kommer jag vara tyst och överlåta till dig, Martin. Tack så mycket du är med oss idag på Researchers Desk. Du vill kanske dela skärm och välkommen. Stort tack så mycket. Man får lite förväntningar på sig när man får en sån introduktion. Men det är i alla fall sant att jag varit med sedan Toya startade Researchers Desk. Och också på de här föreläsningarna som sådana som började på Mynttorget där vi bjöd in forskare för att tala just om det här. Och då var det i kommunikation mellan forskarvärlden och allmänheten. Ja, det blev hastigt och lustigt så kanske svinner det här, och jag tycker att det är så otroligt intressant att kommunicera klimatförändringar. Och jag har jag har fått frågan på föreläsningar om hur jag kan se så liksom vara engagerad och i vissa fall också se, tycker jag, det verkar roligt liksom med det här dystopiska och katastrofala och sånt som man berättar om. Men jag måste säga att jag tycker att det är otroligt fascinerande. Sen alla konsekvenserna och allt lidande och alla liksom potentiella risker som finns med det här, de är helt fruktansvärda. Men det rent naturvetenskapliga kring klimatförändringar, det går inte annat än att vara otroligt. Tycker att det är otroligt fascinerande, tycker jag. Men nu ska jag prata lite grann om själva presentationen som sådan. Och jag fick lära mig en gång att när man har bildspel, och det är många av er som säkert har gjort det, man har någon stor PowerPoint och en skärm bakom sig och står och förklarar hur saker och ting är. Så ska man betrakta den här bilden som någonting som stödjer mig i mitt budskap. Så det är faktiskt du som står på scenen som är huvudpersonen och som berättar saker och ting på ett engagerat sätt. Och sen den grafik och den information och text och vad nu finns bakom dig, den ska man förstås inte vända ryggen mot publiken och peka på skärmen och hålla på sådär. Men den ska liksom förstärka det budskapet som du som presentatör förmedlar. Så det är inte så att det är bilderna som talar om man stödjer dem, utan presentatör, den som håller anförandet, är den som har budskapet och bilderna ska stödja det här. Eller förklara, förtydliga och göra alla de sakerna. Och jag tycker det är väldigt kul med grafik. Och sen så är det också så att det här möjligheterna som utvecklas med AI har skapat möjligheter när man vill ha bra bilder för att illustrera saker och ting. Så jag hämtar rätt mycket diagram och sånt från vetenskapliga rapporter. Text fyller man ju och skriver själv. Jag har fotograferat ganska mycket, så att ibland behöver man genrebilder på saker och ting, och då har jag ett eget bibliotek. Och sen så med hjälp av AI och grafik kan man nu skapa liksom helt fantasifulla bilder som beskriver eller förtydligar saker och ting. Jag måste nästan börja med en sån, ska jag ta och göra det? Och sen så när jag håller mina presentationer, så, eller själva presentationsmaterialet då, de flesta använder ju PowerPoint. Jag använder det för länge sedan, men jag kan inte med det jämfört med Keynote i alla fall. Då, så att när jag gör mina presentationer så använder jag Keynote. Nu ska jag prova att dela skärm här. Och just det, och det vet jag inte om Alice var tydlig med det, men det går jättebra att skriva frågor i chatten och sen så lyfter han upp dem. Och sen är jag lite fram och tillbaka med de här sakerna. Dela skärm. Och vi väljer min Keynote. Jag säger dela. Så det här var ett sånt exempel på en sån illustration som jag hade, för att vi vet vad det är som orsakar klimatförändringar, och det är inte någon utomjording som leker med tändstickor eller något i den här stilen. Och den här är skapad i Midjourney, som är ett fantastiskt verktyg då, som man kan göra. Men jag ska börja i andra änden av min presentation, och det är här uppe. Det är så otroligt fascinerande saker som finns. Det här är Batakaika-kratern i Sibirien då, där permafrosten nu tinar efter 125 000 år av att ha varit frusen. Och det här med klimatförändringar, det är ingen nyhet, utan det har vi känt till länge. Jag pratade en gång med Bert Bolin,
20-25 år sedan och sånt där. Och han lyfte en artikel som är skriven i Tellus som står på Stockholms universitet, på Arrhenius-laboratoriet, i den här bilden som ligger framför oss här, i den här volymen. Men jag börjar med att konstatera att Fourier liksom noterade att planeten Jorden är varmare än vad den borde varit med hänsyn till strålning och sådana saker. Så att liksom, det som senare kommer att kallas växthuseffekt, det är 200 år gammal vetenskap. Svante Arrhenius konstaterade att det blir varmare för att vi förbränner saker och ting och koldioxiden, växthusgas, och därmed stiger temperaturen, inte så konstigt med det. Och sen så har vi då Revel och Sass som skrev i den här Tellus från 1957, konstaterade de att mänskligheten genomför nu ett storskaligt geofysiskt experiment av slag som aldrig har inträffat tidigare eller kommer att kunna återupprepas i framtiden. Inom ett par århundraden så återför vi till atmosfären och haven den mängden koncentrerat kol som har legat lagrad i sedimenten över hundratals miljoner år. Jag gillar att lyfta in såna här saker, liksom där visa på att folk har känt till det här länge. Och det är inte bara för att liksom befästa att det är en väl etablerad vetenskap, utan också för att liksom informera om att hur otroligt mycket kunskap som finns kring de här frågorna. Och ett annat sådant exempel är just det här att även oljebolagen har känt till det här länge. Och det här är från ett internt memo. Om ni ser länkarna där, det är också en ytterligare sak som jag gillar att ha med, länkar till referenser till, om det nu är, i det här fallet är det en tidningsartikel i The Guardian som sen leder vidare till forskningsartiklar. Så man kan hänvisa och ha det som källa då för saker och ting. Då. Men här har vi ett exempel på det, att från ett internt memo från Exxon, där jag väljer att förstärka den här bilden av att, eller bara fokusera på det som vi ska titta på. Och dels är det den vänstra grafen som läses av till vänster, halten koldioxid i atmosfären. Och jag har ringat in de här två punkterna, och den högra som då är temperaturen som man visst kände då 1981 förstås när man skrev den här rapporten 82. Och jag säger, det här är deras prognos över framtidsutvecklingen. Halten koldioxid i luften respektive temperaturen som då läses av åt höger. Och nu 40 år senare så kan vi lägga på facit, för nu vet vi vad som hände. Och då måste vi nog säga att det var precis som han, Dr. Hofford, konstaterade i kongressförhöret 2019. We were excellent scientists. De gjorde alltså en prognos på halten koldioxid i luften. Och det var väl rätt så spot on. Och vad gäller temperaturen så får man väl säga att de får med beröm godkänt även där. I det sammanhanget. För man plockade den helt korrekt då. Och inte bara det, utan även konsekvenserna av de här sakerna. Potentially catastrophic events that must be considered. Devastating sea level rise. Och även Shell och andra oljebolag, de hade koll på det här. The disappearance of specific ecosystems and habitat destruction. Och vi har redan en fråga, Martin, som kommer från den här bilden. Apropå oljebolagen, den följande fråga. Hur kan man ta deras vinster och finansiera den globala omställningen? Vi ska svara på det. Det är upp till dig. Det är upp till mig. Jag tänkte komma till det i slutet av, inte just den biten då, men just det här liksom skuldbeläggandet av. Jag vill börja med oljebolagen, för jag tycker att här ligger en väldigt stor del av problematiken. Vi skuldbelägger individer idag för att vi ska minska utsläppen. Och fine, det är liksom utsläppen av växthusgaser, inte bara koldioxid som ni alla vet om, utan andra växthusgaser och man, liksom miljöpåverkan, så var inte minst på ekosystemen. Men vi skuldbelägger individen för att vi ska dra vårt strack, slå till stacken och göra det. Och sen när vi är tillräckligt många som gör det så påverkar vi. Ja, ni kan alla de här sakerna. Men jag tycker liksom man behöver peka på vad problemet egentligen är. Det är att man gräver upp, man utvinner olja, kol, naturgas. Det här var också en sak som Bert Bolin sa till mig för 20 år sedan. Vi var i Uppsala och gjorde en radiointervju, så konstaterade han att ja, men i framtiden när man inte längre utvinner fossilt kol. Alltså liksom, det är jättesvårt. Hur ska samhället funka då? Ja, det är det som är problemet. Att vi utvinner fossilt kol. Och det, jag tycker att man i större utsträckning ska liksom angripa problemet vid den källan. För när man inte utvinner olja och naturgas och bryter kol, då kan ju inte vi konsumenter förbränna den. Men det talas hela tiden om individens ansvar. Så man har liksom knuffat ut ansvaret alldeles för långt. Och då händer det för lite och för långsamt. Vilket jag kommer till här. Där jag har gjort en tidslinje. Och som ni ser så har jag en del animeringar. När man gör presentationer annars så är det klart att det är tacksamt att bara ha en bild att lägga på så man visar allting. Men det finns ju en poäng att man har liksom en berättelse kring varje bild. Den här bilden har jag för övrigt också gjort i AI. Så jag vill illustrera att vi har någon slags hot.
Jag ville förklara att det finns en massa vetenskapliga bevis. Nu var inte Einstein, det var inte klimatet som var hans huvudspår, men han är ju symbol för de här sakerna. Så som metaforer letar jag också efter sådana saker. Jag lyfter in lite fakta här när IPCC bildades och lite grann av statuterna kring det. Och UNFCCC bildades och att vi vill liksom vilka åtgärder, när vi nu har upptäckt ett hot, vi har förstått hur saker och ting funkar, vi vill vidta åtgärder för att göra de här sakerna. Vi kommer överens om hur saker och ting ska vara och sen så genomför vi det här, eller inte. Och här är ytterligare en sån sak. Det här, jag har en liten konflikt med att göra det här. Hur mycket får man skämta eller hur mycket får man liksom vara ironisk kring de här sakerna? Och det är lite svårt när man, i synnerhet som i så här fall, man har ingen aning om hur publiken tar emot det här. Så sitter man i ett rum så får man, kan man känna av en sån sak. Men när man gör det antingen från scen, ja, då får man också en känsla för det. Men så här är det ännu svårare. Så där får man testa och fantisera om vad skulle kunna gå fel helt enkelt. Så jag kompenserar det med att förklara också förstås då. Nu ska jag se, jag ska försöka göra så att jag kan se hela bilden här. Jag kan inte riktigt göra det. Men jag vet ungefär vad som står där. Jag förklarar liksom att alltså varför det här är ett failure. Det är helt enkelt för att halten koldioxid i luften. Våra utsläpp har ökat med 70% och sedan IPCC bildades. Det måste väl ändå betraktas som ett misslyckande. Inte för IPCC, men för mänskligheten som stort, som helhet. Och halten koldioxid i luften har ökat med 20%. Och det här är liksom på en geologisk tidsskala som borde beröra dig, Alistair, som du kanske har någonting att säga kring det här. Och min kontenta är här, alltså goda intentioner är bra, men det räcker inte. Det funkar inte. Det är inte tillräckligt. Vill du säga någonting om det, Alistair? Ja, jag kan absolut. Igår kväll höll jag en föreläsning om hur Östersjön såg ut för 50 miljoner år sedan. Och kanske en av de saker man inte visste, det fanns ingen Östersjön. Alltså det var land. Det var en fantastisk dalgång som hette Eridanos. En flod som meandrade ner över det som skulle bli Danmark. Klimatet var 2, 3, 4 grader varmare mot slutet innan vi kom in i den senaste nedisningen. Alltså så när Martin talar om det här, vi talar om en klimat som har funnits för flera miljoner år sedan innan vi kom in i istidsfasen i jordens klimat. Om vi fortsätter bränna upp alla fossila bränslen, då talar vi om en klimat som upplevdes senast av dinosaurierna. Back to you, Martin. Tack. Och som liksom förtydligar det här med just halten koldioxid, det här är också en sån här liten konflikt. När jag har nämnt det här, alltså, våra utsläpp har ökat med 70%, men halten i luften, det är faktiskt det som spelar roll. Det är inte hur mycket utsläpp av koldioxid vi har eller andra växthusgaser, utan det är hur mycket är kvar i luften som spelar roll. Så vi ser den här bilden som kommer från Keeling förstås då, och poängterar liksom vad istiderna är, halten då, och i vissa andra sammanhang så förklarar jag hur växthuseffekten fungerar också, men det är varje sån här steg tar väldigt lång tid, så ibland så får man hoppa direkt till konklusionen, okej, att koldioxid, man får acceptera att koldioxid är en växthusgas, det är ett problem att den stiger 280 för industriellt. Sen hittade vi olja, kol, naturgas, började elda den. Jag poängterar liksom att det hamnar i luften. Det här är också en sån här konflikt med, det blir ju inte moln av det, så här får jag liksom bolla med den där, men det symboliserar ju någonting som finns i luften, vilket jag använder sen då när jag förklarar att hur stora andelar av det här som binds i biomassa respektive hav. Och sen att det här då i sin tur bidrar till försurning respektive växthuseffekten. Och jag vill säga med det förstås att allting som vi släpper ut hamnar inte där, men det stannar kvar där väldigt lång tid. Ungefär hälften är kvar i luften. Och den andra halvan binds genom fotosyntesen, inte bara i träd, men det är det som får symbolen för det hela. Och sen så ungefär en fjärdedel binds i haven och bidrar till försurningen, som är den elaka kusinen från landet då, som inte pratas om tillräckligt mycket i sammanhanget tycker jag. Och sen efter det, och här, nu börjar det liksom bli lite mycket information här, men som man har konstaterat, eller som Jim Hansen konstaterade, att under 350 ppm, där är lite safe level. Och med den här bilden så vill jag också poängtera liksom att, för jag upplever att många tolkar som att det är våra utsläpp som är problemet, så tillvida att om vi bara minskar utsläppen med 10% så kanske växthuseffekten minskar med 10%. Och det är en sån liksom logisk grej som man förstås, om man inte
om man inte tänker sig för, eller om man inte är intresserad av det här, eller liksom har den förståelsen för hur fysiken funkar. Tror, det verkar rimligt. Minskar vi utsläppen med 10% så minskar växthuseffekten med 10%. För alla tjatar om att växthuseffekten är kopplad till utsläppen. Men vi måste ju minska dem med betydligt mycket mer än 10% för att det ska hända någonting på halten i atmosfären. Och här har vi då den här bilden som jag, eller förklaringen till alla de här sakerna som överallt, varför det här egentligen är ett misslyckande. Och det här har jag plockat lite grann också från Kevin Anderson som brukar poängtera just den här saken. Att, eller det var där jag hörde det först i alla fall. Att just det här att vi har formaliserat alla de här institutionerna som informerar, vi har alla de här besluten och alla de här sakerna och ändå så fortsätter vi i fel riktning och det är inte så där jättelyckat förstås då. Martin, varför antar vi Yes. 350 som safe level? Jag har plockat ifrån Jim Hansen som konstaterar att under 350 ppm så är strålningsbalansen sån att det blir en uppvärmning men den blir liksom inte så katastrofal så att vi riskerar att antingen en ökad grad av extremväder eller att de snabba och långsamma återkopplingarna gör att vi trillar över någon tipping point. Alltså att glaciärerna smälter tillräckligt mycket för att albedoeffekten till exempel som vi väl är i närheten av att när det smälter tillräckligt mycket så förändras strålningsbalansen så mycket så att oundvikligen så kommer Grönlandsisen att smälta av. Det händer ju inte på en eftermiddag men det är liksom vi börjar röra oss i de riktningarna. Så att jag har plockat den från Hansen som har räknat på den biten. Känner du inte igen den eller? Nej, tack. Jag tänkte det behövde förtydligas. Ja, det kanske måste göras, absolut. Så, men någonstans där i de trakterna i alla fall. Och sen så har det hänt någonting nu, bara det här senaste året. Så att, och när man pratar om medeltemperaturen så är det också så många som tycker, på goda grunder tycker jag också, att det har blivit 1 grad varmare. Ja, vem bryr sig? Jag menar om det idag ute är liksom -3 eller -4 grader, det spelar väl ingen roll. Och det spelar inte heller någon roll. Jag har en annan bild där jag tar med Vostok Ice Core, jag har inte med den just nu då, men där jag liksom poängterar att under en istid så är det 4 grader kallare. Så okej, 2 grader varmare, det är typ en halv istid fast åt andra hållet. Och här måste man också vara tydlig med att okej, om det nu har blivit 1 eller 1,5 grad varmare så känns inte det så mycket. Men då har ju liksom alla återkopplingar i klimatsystemet, de har inte kickat in ännu. Och det här ser inte mycket ut här heller med 2023-temperaturen, men ser man den hur liksom temperaturen fördelar sig över klotet så ser man att det är ju rött överallt. Det är inte många ställen som det var blått på då. Och tittar man på hur saker och ting har varit i fjol då, där vi har medelvärdet i det här grå fältet och den orangea 2023-temperaturen som var all time high sen i maj ungefär. Och 2024 har vi börjat med, det fortsätter på all time high. Och det här är temperaturen i luften, men den riktigt, riktigt stora skillnaden finns ju i haven. Det är där merparten av energiobalansen ackumuleras ju i haven. Så samma sak där, att vi lägger jättemycket stort fokus på en medeltemperatur och den i luften. Och sen så pratar vi väldigt mycket om utsläppen av koldioxid och klimatsystemet och alla liksom problemen är ju gigantiskt mycket större än så. Och när det gäller den här själva växthuseffekten, grundläggande problematiken är ju att planeten jorden inte strålar ut lika mycket energi nu som vi gjorde tidigare. Vi får hit lika mycket energi från solen som tidigare, men den förstärkta växthuseffekten gör att mindre energi lämnar planeten. Så det är en strålningsobalans, så det ackumuleras energi på planeten jorden och merparten av den här energin ackumuleras i haven. Så mer än 90% då, så ungefär 2-3% i luften, 2-3% i marken, 2-3% i isarna som värms upp då, och sen så lite drygt 90% som ackumuleras i haven. Men det är så djupa, det är så mycket massa där så att det kan liksom fördelas över ett stort djup. Men som man ser här då, så är det är ju ändå liksom 1 grad upp i haven, vilket gör en jättestor skillnad. Så det ska inte förvåna någon när liksom tropiska cykloner blir intensivare eller det sker andra liksom biologiska förändringar i haven när skillnaden är så stor. Om det bara, det är också en sak som Hansen har poängterat, om det nu bara var så att det är någon procentenhet av den här extra energin som finns i haven som omfördelas till de andra systemen, vare sig det är i atmosfären eller går åt till att värma glaciärer, så gör ju det extremt stor skillnad där i de systemen. Alltså vad som typ det som man ser när det blir varmare i luften. Sen pratar vi lite grann om sannolikheter för saker och ting. Återigen de här medelvärdena där vi
gärna är. Och det här är europeiska värmeböljan som de flesta har glömt bort nu då, som var för 20 år sedan i alla fall då. Men det omkom mer än 30 000 människor. Men temperaturen den sommaren var flera grader högre än vad den brukar vara när man tittar på medeltemperaturen. Och det fick en mängd ödesdigra konsekvenser. Och det här, om man bara ser sannolikhetsmässigt, vad var sannolikheten för det här? Det var inte så där jättestor. Och det här är ett trender som uppträder nu. Och med det här World Weather Attribution så kan man liksom adressera, det kunde man inte då, men det initierades det forskningsområdet 2003, så kan man adressera extremväderhändelser till klimatförändringar och säga vad var sannolikheten för det här hände eller inte hände. Och en del av de här säger man då att, som man ser i det här fallet, jag ska stiga framåt. Det här var ett tusenårsevent, men virtually impossible without human caused climate change. Och i en 2 grader varmare värld så säger man att det här är någonting som inträffar vart 50-tionde år. Och här, återigen, för man ska ju förkorta och förenkla saker och ting så mycket som möjligt, men inte enklare än så. Men i flera av de här exemplen som man plockar upp via World Weather Attribution så ser jag att det blir ungefär en 10-potens förändring för varje grad varmare. Så att ett tusenårsevent, alltså som har en sannolikhet varje år att inträffa, en promille sannolikhet. I en grad varmare värld, vi har ju det lite drygt ner, så blev det ett 100-årsevent. Och i en 2 grader varmare värld så blev det ett 10-årsevent. Och tittar man då på svansen på den här normalfördelningskurvan så förstår man varför. Att de här extrema händelserna, sannolikheten för dem ökar dramatiskt just i svansarna. Och här är ett annat sånt exempel som jag har lånat från Hansen då, där de tittar på temperaturen på 50, 60 och 70-talet. Och så gör man en normalfördelningskurva det. Det här är norra halvklotet, juni, juli, augusti och sen så alla observationer där. Och för att illustrera det här så gillar jag lite fysiska experiment. Så här har jag en burk med pärlor i. Det är 1000 pärlor, 333 av dem är blå, 333 vita och 333 röda. Det är faktiskt 1001 pärlor. Sen har jag en ljusblå och en brun pärla som representerar de här ytterligheterna, 0-13%. Tre standardavvikelser bort, liksom de här extremt kalla sommardagen respektive riktigt varma sommardagen. Som det var på 50-talet. Och med det här så vill jag illustrera då hur skillnaden blir fram till nu. När vi ser att vi har flyttat hela den här kakan ordentligt till höger. Och om det här var den första, liksom, om man säger så här att när vi ska göra prognoser också som en sån metafor. Där det är tacksamt att vara meteorolog och prata om klimatförändringar. Så sannolikheten att plocka en varm sommardag eller en normal varm sommardag eller en kall sommardag är en tredjedel i det här caset. Då, alltså en tredjedel av pärlorna fördelar sig på det sättet. Men det som har hänt nu då när det har blivit varmare är att vi har fått den här situationen. Och här är bara 28 blå pärlor i den här. Då. Så det är inte så att det inte kan vara kalla sommardagar på norra klotet. Det är bara att sannolikheten för det har minskat dramatiskt. Det finns en brun i den här. Då. Och i den här så är det 260 bruna. Så liksom sannolikheten för att få den här värmeböljen har ju ökat mångfalt. Typ 10 potenser. Och det där är liksom en genomgående sak. Och det är där vi också upptäcker de här svarta svanarna ute i kanterna där. Och det är ändå så att det går från sällanhändelser till fortfarande sällanhändelser. Som sannolikheten för en sån här extrema skyfallen som i över Gävle eller Bernt eller andra sådana situationer. Daniel nere över Europa, Medelhavet i somras. Som sannolikheten går från att vara 1 på 1000 till att vara 1 på 100. Så varje enskilt år så är det fortfarande en liten sannolikhet. Så med 99,9% sannolikhet så händer det ju inte. Och det gick från 99,9 till 99. Men risken där ute har ju ökat med en 10-potens. Det är ju väldigt stort. Du ser bekymrad ut alldeles där. Ska man inte se bekymrad ut? Det är ingen rolig nyhet du berättar. Nej. Och sen ett annat så här. Men jag tycker illustrationen med burkarna är helt briljant. Jag tycker den är super pedagogisk. Men fortsätt du. Det kan jag säga också i det här sammanhanget med här och vara meteorolog. Det här kan ju inte, vem som helst kan inte göra det här. Det är ju bara oss få förunnade som är meteorologer och gör det. När man föreläser att driva lite grann med sig själv, det heter ju att bjuda på sig själv då. Men att skoja om hur lätt eller svårt det är att göra väderprognoser i det här fallet så är det ju lite publikfriande att tala om att det är så här bakom kulisserna, det är så här vi gör väderprognoser, ni vet, vi har en burk och så stoppar vi ner handen så ser vi Uppsala, ja det blir kallt imorgon och sådär, så att
Det är en tacksam grej i alla de här liksom föreläsningssammanhangen förstås. Och det fungerar ju bäst när man är nära de som man talar för. Att få folk och ändå skapa den här relationen av att folk ska skratta lite grann i början. Och tycka, få den här gemenskapen på ett eller annat sånt sätt. Och sen så, när man har det, sen så kan man berätta ganska dramatiska saker som ändå går in, upplever jag. Och sen så sådana nyhetsbevakningar som händer när man pratar, ska vi införa liksom en kategori 6 för de här tropiska cyklonerna, hurricanes eller typhoons, vad kallar man vill, gå från en skala 1 till 5, där Gudrun var en klen etta, också att jämföra med någonting som vi alla har en relation till, det värsta blåsvädret vi har varit med om var ju Gudrun och det var en klen etta på den här skalan. Där man nu ser att det har liksom på senare tiden så har det uppträtt flera tropiska cykloner som är utanför, långt utanför femman, så pass långt så tar man de här liksom steg för steg. Så skulle det kunna vara hoppet från, alltså samma hopp från fyran till femman, så går man ett steg till och så får man ett gäng sådana. Och den här Patricia då som ett sånt, liksom en 6,5 i det sammanhanget. De har redan definierat att kategori 5 ska vara det värsta för att det är ändå så här total förstörelse, för det var så skalan uppstod liksom. Men det är rimligt att säga att man ska ha en sexa. Och här återigen så ser vi att i kanten på, här är lättare om man kan stå och peka på skärmen på ett bra sätt. Men att i kanten så ser vi liksom att sannolikheten för de här allra värsta, alltså kategori 6, tropiska cyklonerna har ökat med drygt 2 gånger de senaste decennierna. Så det är inte så att de här uppträder varje år eller ens ofta, men sannolikheten, risken för just de här allra värsta har ökat. Och så frågar man sig, hur blir det i framtiden? Och den översta bilden visar i en och en halv grad varmare värld. Och det här är antalet dagar som de här färgerna illustrerar för när det kan uppstå kategori, det som skulle kunna vara en kategori 6 tropisk cykloner. Och så ser man ju, och här, med det här vill jag liksom förklara för folk som kanske tycker att ja, men det blir lite varmare, vad är problemet? Ja, men risken för de här allra mest extrema, värsta grejerna ökar ju enormt mycket. Och i liksom en 3-4 graders varmare värld, då pratar vi om att en hel månad ska det vara tillräckligt varmt i vattnet och i luften för att det skulle kunna uppstå sådana här kategori 6 cykloner. Men här känner jag också i just den här sån här grafiken att det är lite för rörigt. Den här gjorde jag inför ett föredrag som jag höll igår och jag har inte använt den här i någon presentation tidigare. Jag tycker fortfarande att den är liksom lite för rörig och alla som är ingenjörer eller om man jobbar med diagram och sådana så ser man ju hemma på en gång. Men annars är den lite för komplex för att det ska gå fram egentligen. Det här är lättare däremot. Väder, klimat och koka grönsaker. Alltså folk frågar, här kan man också bjuda lite grann på sig själv. Med att om ni nu meteorologer inte kan göra en vettig väderprognos mer än en vecka eller kanske inte ens det inåt i framtiden. Hur kan ni då säga någonting om klimatet 10 eller 20 eller 100 år in i framtiden? Man måste ju ändå passera den här veckan först. Så då har jag en metafor, jag gillar metaforer, som bygger på det här med att koka grönsaker. Och då är det så att du kan bygga, den går så här och den funkar i dess förlängning också vill jag påstå. Det är inte bara en metafor. Men man kan ju bygga en modell över en kastrull med grönsaker som man ska värma. Och frågan är hur kommer de här grönsakerna att röra sig? Och väder, förlåt nu ska det vara lite tydligare kontraster här. Men väder, det är att räkna ut hur bubblor och broccoli rör sig. Så man har koll liksom på hur mycket vatten man har, viskositeten i vatten, skrovligheten i kastrullerna, precis var värmen kommer från spisen och sen så hur de här liksom, grönsakerna rör sig. Det är att göra en väderprognos. Så tycker man det är lite krångligt, eller man förstår att det är krångligt att räkna ut hur broccolin rör sig i en kastrull, så kan man ju tänka på hur svårt är det inte att säga någonting om vädret. Så man får kanske vara nöjd med att man kan göra en väderprognos som är en vecka framåt i tiden. Klimat. Det är att räkna ut när vattnet kokar och varför. Och det vet vi, om 4 minuter är, eller något. Sådär. Och det spelar ingen roll hur grönsakerna rör sig för att förstå att vattnet blir varmare och snart kokar det. Och det där är ju dessutom, förutom att folk fattar den grejen, att man behöver inte ha koll på alla detaljerna för att förstå att det kokar, så finns det en tydlig analogi till klimatsystemet för att det är just det här skillnaden mellan hur mycket energi kommer in i systemet och hur mycket energi lämnar systemet. Och dessutom kan man liksom bygga på den här metaforen genom att lägga på ett lock på kastrullen. Och det är det som den förstärkta växthuseffekten gör. Det kokar snabbare när man hindrar utstrålningen av energi från systemet. Jag är jättenöjd med den här. Den har jag faktiskt kommit på själv, den här metaforen. Men den är jag faktiskt jättenöjd med. Och att det blev så här som det blev nu, det var för att jag inte har
när jag gjorde bilden transparent så min bakgrundsbild är vit, men den brukar vara svart där bakom. Så då hade bilden sett snyggare ut. Sen så hittade jag en rapport också som sa att liksom det finns ju stranded assets och det verkar som om vi ligger rätt bra till här i Sverige. Så ni ser mycket grönt här uppe. Värdet, det är härligt med saker och ting som, alltså värdet på mark kommer öka här uppe i Skandinavien. Vi kanske är en vinnare i det här sammanhanget då. Det är lite värre i södra Europa då, Italien och Spanien och Portugal och så vidare. För där blir det vidrigt varmt och torrt och jordbruket slås ut och så vidare. Men vi kommer tjäna på det här uppe. Så det är ganska, kan folk tycka att, åh vad skönt. Det var inte jag som drabbades hårdast. Men så har ni säkert läst, och det här finns det säkert någon i publiken som kan det ännu bättre än jag. Det pratas om Golfströmmen, men Amoc i alla fall, att den är på väg att kollapsa. Och det är ingen nyhet egentligen, det är bara att det kommer ännu en artikel som poängterade lite mer detalj om det här då. Så får man förklara att Golfströmmen är liksom bara den varma strömmen från Mexikanska golfen och en bit ut i Atlanten, medan Amoc är hela the overturning circulation, att varmt vatten kommer upp hit till oss. Värme lämnar havet till atmosfären och gör att vi har framförallt drägliga vintrar här uppe då. Men påverkar också sommartemperaturen en del. Och sen så blir det djuphavsvatten som fortsätter ner söderut då. Men till följd av många saker och bland annat avsmältning av Grönland och sötvatten som breder ut sig på norra Atlanten så, som ligger ovanpå det här skiktet, så sker ingen värmetransferering för, jag blir nästan, det känns när man har så här kompetent publik så är det svårt att dra de här sakerna. Man känner att det sitter någon i publiken som skulle formulera det här ännu bättre än vad jag gör. Men i alla fall, när det här sötvattnet lägger sig som över ytan över norra Atlanten så sker inte värmetransporten från varmvatten från Mexikanska golfen upp till atmosfären. Och då sker ingen avkylning av havsvattnet, det vill säga den här djuphavsbildningen och det som är en del av den här motorn minskar. Och därför skulle då Amoc kunna stanna av. Och rätta mig om jag har fel, men det här hände för 12 000 år sedan, eller hur? Och nu har man räknat på och ser att sannolikheten ökar och att den här flippen kan gå ganska snabbt. 50 till 100 år pratar man om i den här rapporten. Var det också svårt, ni som har sett den här vet att det är många olika diagram, men det är en liten konflikt mellan att hur mycket information vill man visa och hur sker det på bekostnad av att liksom ha bullet points över det här är det som slutsatsen som man behöver ta med sig. Men man ser ju i alla fall, jag tog med det här tidsdiagrammet här där ni ser att Bergen, den här turkosa linjen, när det här skiftet har skett så är det någonstans 30-35 grader kallare på vintern i Bergen enligt vad den här modellen räknar ut. Och på sommartid så är det någonstans 5-10 grader kallare. Och det gör ju ganska stor skillnad, kan man ganska lätt förstå. Så att för svenska förhållandets del så blir det som att våran juli månad kommer bli som oktober ungefär. Och januari månaden, den har vi liksom inte ens på kartan. Det är ju inte ens så att man kan säga så att liksom vädret från norra Lappland flyttar ner till Skåne, utan skillnaden är ännu större än så, helt enkelt. För där är det bara 10-15 graders temperaturskillnad mellan Skåne och Norrbotten vintertid. Men här pratar vi om någonting som skulle vara 20, kanske 30 grader skillnad. Det här måste ju vara lite berört ditt område lite grann, Alistair. Ja, inte min expertis heller faktiskt, Martin. Nej, här behöver man en oceanograf, inte geolog. Jag tänkte geologiska tidsaspekterna just det där, men vi kanske har någon oceanograf som får kommentera det här efteråt. Vi kan säkert dra in Paul. Han är också atmosfärisk forskare, men han kanske kan en del. Och jag är jättenyfiken också på att få kritik på det här, alltså som sagt, man behöver förenkla och förtydliga, men man får inte göra så mycket så att budskapet på något sätt förvanskas eller blir fel i sammanhanget, utan det är en fin balansgång oavsett. Det som oroar mig är att man hör om det här och säger okej, det blir kallare, så vad har hänt med global uppvärmningen? Hur hanterar man den rent pedagogiskt, Martin? Japp. Men här tycker jag att trenden är tydlig då att okej, först så blir det varmare och varmare och blötare och blötare för hydrologiska kretsloppet blir allt intensivare. Och så blir det så i, vad ska vi säga, 10 år till, 20, 30, 40, kanske 50 år till och sen blir det kallare. Och då när det blir kallare så blir det ordentligt mycket kallare. Det där går jättesnabbt neråt. Nu pratar jag om 3 grader per 10-årsperiod. Och dessutom
mindre fukt och mindre nederbörd och så vidare. Så skulle man skicka med något budskap där så varmare till början och sen så tvärt mycket kallare. Och ännu varmare någon annanstans förstås. För att jag menar om Amok inte kommer hit upp så betyder det att värme ackumuleras någon annanstans längre söderut på Atlanten. Så att det är liksom inte så att det gick över eller något. Paulsitt berättade att han kan kommentera om du vill om Ja, Golfströmmen. absolut. Jättegärna. Då bjuder jag på Paul, om du godkänner att din bild visas i filmen, kan du sätta på din kamera först. Ja, tack. Det här är inte mitt specifika område, men jag tycker ni ska lyssna på Rapport från var igår. Och bland annat Fredrik Schenk är med i inslaget där. Och även, nu kommer jag inte ihåg vad han heter på MISU, men som är oceanograf och väldigt insatt i vad som händer med Golfströmmen och Amok. Just de på MISO som har tittat på mätningar, så man ska vara väldigt försiktig. Man kan säga att de kritiserar den här studien lite. Man ska ta den lite med en nypa salt, med tanke på när man pratar om en tidsperiod av 50-100 år. Det gäller egentligen inte nu, utan när de har utfört den här studien som är en modellstudie, så tittar man inte på någon förhöjning, det du var inne på Alsten, med en ökad uppvärmning, utan man har tittat mer på kanske lite orealistiska flöden av sötvatten som skulle kunna leda till den här kollapsen. Men poängen de för fram tycker jag när man tittar på, när man jämför teoretiskt och modellstudier med verkliga mätningar, som var lite nytt för mig också som kom fram. Ja, det är sant att Golfströmmen i mätningarna har stannat av fram till ungefär 2004 alltså. Men därefter så ser man faktiskt att Golfströmmen har förstärkts. Så att man ska vara försiktig med att applicera det här på i nutid och ta hänsyn till. Det är mycket teoretiskt, det är modellsimuleringarna som man baserar de här uttalandena om då. Och sen kanske inte de här forskarna varit helt tydliga med när man frågar, är det nu det gäller eller är det långt in i framtiden då? När man pratar om 50-100 år då. Så min tolkning av de två personer som svarade på det här i Rapport igår, det här ligger ändå längre fram i framtiden. Och förhoppningsvis då, viktigt att ta till sig de här budskapen, men det finns alla möjligheter att vi kan få ner utsläppen tillräckligt. Tolkar jag som. Förhoppningsvis så får man det i tid då. Men det är också en sån här sak att tack och en jättebra poäng där också. Nu sa jag ju det, men i texten så vi var tydlig med att själva skiftet som de hittade i modellen går väldigt snabbt. När man väl har flippat över liksom om det här slippery slope så kan det gå ganska snabbt. Men som sagt var, när det inträffar. Men när det väl inträffar så är det för sent att ångra sig. Då, det är som att sitta en... Okej, så det finns... Jag jämför med liksom resiliens och tipping point då, som i något annat sammanhang så har jag jämfört med att man sitter i en kajak och sen så ändrar man balansen så att man kapsejsar den här kajaken. Och när man liksom är på väg att kapsejsa, då är det för sent att göra någonting åt det. Men då, det är då man vet med säkerhet att man är på väg. Och det brukar ju också illustreras med att man har en kula som ligger i en skål här och systemet är hyfsat resilient. Så länge det är branta kanter på skålen och den kulan befinner sig någonstans i botten. Men om man urholkar den här eller knuffar den här kulan upp över kanten så krävs det till slut när man kommer till den här tipping pointen bara en ytterst liten störning för att systemet ska ändra sig då och bli självförstärkande dessutom. För det är en del i de här sakerna att det är självförstärkande. Och till skillnad från när man gör, om man liksom gör en modell över vädret och säger att det är svårt att veta vad vädret blir över till midsommar eller något sånt här, eller ens 2 veckor eller en vecka framåt i tiden,
så är det ändå någonting som inte spelar någon jättestor roll, för vi vet vad vädret kommer och liksom vilket spann det skulle kunna vara i. Men när vi pratar om klimatet, så för det första så är det inte så mycket prognoser som det är olika scenarier över vad som skulle kunna inträffa. Och här behandlas det här lite likadant, att ja, men okej, vi vet inte riktigt när Golfströmmen eller Amoc då skulle kunna kollapsa, eller när Amazonas kollapsar, eller när permafrosten tinar. Vi vet inte riktigt hur nära kanten vi är. Så då fortsätter vi som vanligt. Och så hanterar vi det här lite på samma sätt, som att nej, men vi vet inte vad vädret blir om 2 veckor, eller vad skörden blir i sommar, eller något i den stilen. Men alla de här sakerna som har med liksom växtligheten eller vädret, eller de här sakerna, de är liksom inom ett spektrum som vi har varit med om, och som vi har ett samhälle som kan hantera de här sakerna också. Men när vi pratar om tipping point, så frågar man verkligen hur kommer mänskligheten att hantera en sån här sak? Och det är helt absurt att vi ens driver oss fram till den kanten. Så att väntar vi liksom bara tillräckligt länge, så kommer ju någon av de här att inträffa. Och det har gjort massor med studier, och det är också spektrum på de här. Men risken redan nu vid 1,5 grad, eller säg att vi är 1,4 nu då, strax under, eller i närheten. Det är ju flera av de här systemen som, där vi börjar komma i närheten av att det skulle kunna inträffa. Och återigen, för att jämföra en metafor, liksom, så här, jag menar, de kriterierna vi har för att vi ska flyga eller åka hiss eller vad sjutton som helst när vi är, eller ta en spruta eller vad sjutton som helst, liksom, i de här sammanhangen. I andra sammanhangen så har vi extremt höga krav på att risken ska vara minimal i relation till nyttan för att vi tar den här risken trots allt då. Och i det här sammanhanget så pratar vi vi rör hela systemet i närheten av helt oacceptabla risker, och där riskerna inte på något sätt är små. Och dessutom inte, vi gör inte det vi behöver göra, tillbaks till de här utsläppen, för i tillräckligt hög hastighet för att vi ska liksom ha en rimlig chans att undvika att utsätta hela mänskligheten och allt liv på den här planeten för extremt stora risker. Det tycker jag är lite sorgligt. Ja, och de här är dessutom sammankopplade. Sen när någon av de här inträffar så påverkar de, det är liksom inte connected, hela det här systemet. Sen när någon av de här trillar över kanten så kommer det påverka det övriga systemet, när jag känner det till. Vi börjar närma oss slutet här, men jag ville en sak till. Kolets kretslopp, och den här vill jag jättegärna ha lite feedback på. För att liksom tydliggöra också tydliggöra den här liksom hanteringen av klimatkompensation och sådana saker som vi gärna slänger oss med. Så här har ni kolreserver i systemet, förindustriell nivå, och det är alltså inte mängden koldioxid, utan nu är det massan av kolatomerna som väger in här då. Och det här var för något år sedan. 860 miljarder ton kol i atmosfären, förindustriell var 600, och ni ser hur mycket kol det finns i haven, i marken, i permafrost, i jord, i biomassan. Och sen har vi varje år väldigt stora flöden, så varje år flödar det upp från haven, från förmultning och från biomassa upp till atmosfären, 210 miljarder ton kol. Och samtidigt varje år, så det här är flödena istället då, så binds 215 miljarder ton kol genom fotosyntesen, och det pressas ner i haven och så vidare. Så ser man de här siffrorna, så okej, 210 in och 215 bort, då borde halten i luften minska med 5 miljarder ton kol varje år. Men det gör det inte. Och det är för att vi människor lägger till ungefär 10 miljarder ton kol. Därför ökar den. Och sätter den här systembilden vill jag också visa, för att visa liksom på de storskaliga flödena är ju gigantiska. 210 upp och 215 ner. Och vi lägger till bara 10. Det är ju bara en bråkdel av de stora flödena. Men vi konsekvent bara lägger till också. Vi plockar inte bort någonting. Och här, insikten som jag vill förmedla här är att när vi har halverat våra utsläpp, då kan vi hoppas på att det är liksom level out, att det inte fortsätter att öka i atmosfären. Och dessutom så måste vi göra det här innan naturen själv skulle kunna, via de här återkopplingarna, till exempel ett varmare hav, börja leverera upp mer koldioxid till atmosfären än vad det absorberar. En gas löslighet i en vätska är ju temperaturberoende, alltså vätskans temperatur, vilket gör att ett allt varmare hav släpper ifrån sig mer gaser än vad det absorberar, eller skogar som brinner, eller och så vidare. Och alla de här sakerna som vi vill göra när vi ska
när vi ska kompensera för våra utsläpp då genom att plantera skog. I'm all for it. Det är jätteviktigt att plantera mer skogar. Absolut sådana saker. Men då är vi också lite grann inne och inkräktar på att då plockar vi bort av de här 123 som binds idag i skogarna. Så säger vi att nej, men den här marken, den ska vi tillskriva oss. Så den liksom exkluderar vi från naturen. Det här är min kompensation. Jag har ett utsläpp här borta och det här kompenserar jag genom att plantera träd som, by the way, det tar ganska lång tid för dem att växa upp i relation till hur snabbt jag gör utsläppet. Men då står det inte 123 ner där, då står det bara 122. Så liksom när vi gör de här kompensationen så stjäl vi lite grann av det här naturliga, alltså konceptuellt stjäl vi lite grann av naturens egna kretslopp och egna förmåga att absorbera och tillskriva oss själva det och tycka att good to go. Och det där är lite knasigt i sammanhanget tycker jag. Eller sorgligt, minst sagt. Ja, ja vad säger du Alistair? Det här är i alla fall ditt område. Ja, jag tycker det här är en jättebra representation. Det som oroar mig lite är att, men när man börjar med -5, det känns nästan som om vi gör en tjänst med de första fem för att nollställa den. Hur kommer man runt det? Det är som egentligen den fem är en del av våra utsläpp. Men hur löser du det rent pedagogiskt? Jo, jag förklarar att Och Cecilia, vi okej. kommer alldeles strax sluta och släppa in frågor, så det är jättebra. Jo, men jag förklarar det också. Om man får en sån följdfråga att liksom, som du säger, så konstaterar jag att förindustriellt så stod det 182 upp och 182 ner. Så det naturliga liksom kretsloppet innan vi hade börjat förändra gasernas koncentration var betydligt lägre, 182, 182. Och sen har vi gradvis liksom speedat upp, inte bara det hydrologiska kretsloppet, utan kolets kretslopp har ju vi människor förändrat under tiden som industrialiseringen har pågått. Och det är rätt fascinerande att under hela de här typ 150-200 åren så har det varit ungefär hälften av våra utsläpp som har stannat kvar i atmosfären och den andra halvan som har bundits i. Ratio där har legat på ungefär 50% i stort sett hela tiden. Tack så Så. mycket. Kan vi sluta där? Eller ska Jag jag se om jag tänker har så någon? här. Vänta. Oh, fortsätt. Här är mina vinflaskor. Ja, men okej. Här, just det. Här är jag. Den här får man jobba lite grann på för att det räknas ju om hela tiden. Men grundidén är det här som är liksom konstaterande efter den förra bilden att det finns en begränsad mängd kol som vi människor kunde plocka upp, extrahera från marken och berggrunden och släppa ut i systemet, biologiska systemet och fortfarande klara de här safe level, om det är 350 ppm eller om det är i alla fall någonting som liksom gör att vi uppfyller Parisavtalet, 50-50. Inte så jättebra odds på den då. Och det var ungefär 800 miljarder ton kol. Eller 900, men nu har jag sagt 800, jag gjorde den här för något år sedan. Om vi då stoppar 100 miljarder ton kol i varje vinflaska så kan vi också konstatera att vi har eldat upp lite drygt sex av de här, eller druckit upp sex av de här. Och det finns 120 kvar. Och då förstår man ju att det här är liksom någonting som den här festen kan inte pågå hur länge som helst. Det finns en bortre gräns. Så då. Och dessutom så, förutom att det är en begränsad mängd som är kvar, så säger det därför vi ska inte bara liksom minska utsläppen, utan se det som en ändlig mängd fossilt kol som vi kan använda utan att rubba hela det här systemet som vi är så otroligt beroende av. Och det är en begränsad mängd och sen är festen slut helt enkelt. Men vi bygger system och vi investerar i ny fossilutvinning och det finns ytterligare, det finns mer vinflaskor i källaren. Och vi tänker tydligen plocka upp de här också och då kommer vi utanför den här gränsen över vad som är de här målen som vi har satt upp och skakat hand på att vi ska minska klimatpåverkan så pass mycket så att jordbrukssektorn fungerar och att det inte blir disruptivt och hela de sakerna. Alla de där målen som vi har satt upp, de går ju flyger ju all världens väg om vi fortsätter på det här sättet. Och så blir det ju så svårt att trappa ner, trappa av. Avtrappningen blir så väldigt brant helt enkelt nu då. Eftersom vi är så sent ute. Hade vi gjort det här på 70-talet så hade det varit enkelt, men nu är det liksom inte så mycket kvar. Så, ska vi stanna där? Stort tack!